Här har vi en sovande Tetris. Inget konstigt med det. Hon ligger bredvid mig i sängen. Det är inte alltid hon gör det. Hon vill ju ha mycket plats för sig själv och så. Och så går vi lite hit. Inget konstigt. Vad är det där? En liten petrusjk. Som ligger alldeles bredvid. Hej. Ett antetiskt skön kudde. Det här är typ bäst. Ever. Tetis bryr sig inte någonting. Lillan kryper runt och gosar in sig. Nu ska jag typ gå och grina för att mitt borzois hjärta bara sprängs. Så himla fina är de. Mummi. Världens snällaste mum. Och lilla russinnäsa. Kan ni få vara i fred?